Och vi ska prata om Kevin som var 6 månader gammal när hjärtat slutade slå. Och familjen tog det svåra beslutet att låta donera hans organ för att rädda andra liv. Jag har mamma och pappa Anna och Jonathan här. Varmt välkomna hit. Det är fint att ni sitter här och vill berätta det som hände. Vi tror att det kan få en bra effekt där ute på de som lyssnar. Mm. Vad var det som hände? Mm. Om vi börjar från början, när Kevin föddes så hade han gått en fullgången graviditet och föddes väldigt liten. Han hade inte fått tillräckligt med näring i magen. Så han fick en väldigt tuff start och bodde på neonatalavdelningen i Göteborg. Men han var verkligen en kämpe, så han kämpade på och blev starkare och starkare och fick komma hem efter en månad där. Mm. Sen bodde han hemma hos oss tills han var nästan ett halvår gammal. Och precis innan det här ofattbart tragiska händer så har han haft en kraftig förkylning och även magsjuka. Så han är trött och utmattad och jag hade varit uppe med honom på natten och han hade kräkts. Och sen så tog Jonathan över på morgonen. Mm. Jo, så jag gick upp på morgonen. Han hade varit uppe hela natten och sådär. Och han låg i soffan som vanligt. Hans stora syster lekte med honom och det såg fullt normalt ut. Så jag la ner honom i en säng i kanske 15 minuter. Gjorde lite mjölk till honom. Gick tillbaka och skulle ta upp honom. Och då andades han inte. Så fruktansvärt rusade in till Anna naturligtvis. Väcker upp henne. Och får börja med hjärt-lungräddning och sånt här. Då, som man har liksom provat på BVC men man har ju aldrig gjort det på riktigt. Och så där då. Kaos naturligtvis. Ändå ganska systematiska tyckte jag vi var. I den här chocken liksom. Jag ringde ju till ambulansen direkt och vi lämnade in vår stora tjej hos grannarna. Mm. Sen bor vi väldigt nära Sahlgrenska. Så det tog bara ungefär 3 minuter innan det kom 3 ambulanser direkt efter varandra. Mm. Så de rusar in hos oss och tar Kevin direkt från Jonathan och börjar med maskiner också. Defibrator på golvet i vardagsrummet och sånt här då. Så ganska snabbt så bestämmer de sig för att nej, vi måste till ett sjukhus. Och det är ju inte att man pratar med oss utan de rusar bara. Och så säger man till oss, rusa efter i strumplästen ut till ambulanserna. Då. Mm. Fruktansvärt naturligtvis. Ja, så åker vi ambulanserna till Sahlgrenska. Och direkt kommer vi in i det lilla rummet där man ska ha samtalet. Men vi vill vara med i akutrummet istället så vi får komma in där. Och då ser vi hur en grupp läkare jobbar med Kevin för att få liv i honom. Mitt i en stor sal och ambulanspersonalen och andra anställda står runt omkring och alla är helt förstörda verkligen och tagna av situationen. Så det är en stiltje där och ett otroligt frenetiskt arbete med Kevin. Och det tar 45 minuter. De kämpar på och plötsligt så börjar hans hjärta att slå igen efter att ha varit stilla så länge då. Mm. Helt otroligt. Så då förs han upp och står där 45 minuter och väntar där med de här 20 personerna som jobbar frenetiskt. Mm. Det är fruktansvärt naturligtvis. Det måste ha känts som en evighet. Ja, verkligen. Det är en evighet. Och då förs han upp på intensivvårdsavdelningen istället. För då betraktas han som en patient. Mm. Och då handlar det om att undersöka organen och få ordning på hans kropp igen. Och han intuberas med respirator. Sen tar det ett dygn. Och han börjar att undersöka hjärta. Och så säger, hjärtat ser bra ut. Mm. Undersöker av lungorna. Lungorna ser bra ut. Mm. Och vi börjar sen nästan få lite hopp att han kanske faktiskt överlever det här. Mm. Men då tar det lite längre tid att undersöka hjärnan. Då. Mm. Så det som har hänt är att hjärnan har fått för lite syre under de här 45 minuterna som man inte andas då. Mm. Och vad heter det? Man kommer ett dygn senare ungefär och dödförklarar honom som hjärndöd. Då. Men då lever ju kroppen ändå så att organen, hjärtat slår och det var ju bra, lungorna var bra. Och allt, hela kroppen fungerar men han är död. Då. Mm. Men var det då i det läget som ni fick frågan om ni ville donera Kevins organ? Ja, precis. Vi fick en liten hint dygnet innan. Mm. Man gör 2 stycken undersökningar på hjärnan så att man är 100% säker på
att personen är hjärndöd. Mm. Och redan vid första undersökningen så sa de att ifall det visar att han är hjärndöd även den andra gången så kommer ni att få frågan om donation. Så vi fick lite extra förberedelse. Mm. Och sen kom frågan på riktigt. Hur tänkte ni då? Ja, alltså, det är ju en sak att göra det där innan det händer. Men när man står och gör det på riktigt så... Alltså, ens barn har just dött. Man är naturligtvis helt i kaos, fruktansvärt. Och så blir det mycket så information att ja, läkaren... Liksom, det är någon prioriteringslista, vem har rätt till organen? Mm. Det är en massa olika länder i Europa. Hur långt kan ett organ transporteras med flygplan? Liksom, och väldigt mycket information. Mm. Så här, när man är i den situationen att man just fått veta att ens barn har dött. Mm. Vilket gör det bara... Jag orkar inte mer. Liksom. Så och samtidigt så kände vi också att i vår situation som är ett otroligt mörker och en enda stor avgrund, att om någon skulle komma till oss och berätta att vi kan rädda ert barn, då skulle vi ju förstå den känslan. Mm. Så vi förstod ju precis hur de andra i den andra situationen kände det. Mm. Och vi såg alla våra föräldrar, syskon, hela, det är inte bara mamman och pappan utan det är så väldigt många människor runt omkring också som blir drabbade. Och som också blir räddade vid en donation. Mm. Och jag hade tagit beslut innan om mina organ att jag skulle vilja donera dem om jag går bort. Så det hjälpte mig väldigt mycket att ta beslut om mitt barn. Men skulle ni säga att det beslutet var ett svårt beslut när ni stod där? Inte egentligen, ska vi inte säga det. Det var inte det... Man ligger på botten där liksom. Och så all den informationen, man känner att det är jobbigt överhuvudtaget liksom, fatta beslut just då. Man inte i liksom den moden att fatta beslut. Liksom. Men man måste göra det och redan där någonstans så börjar man väl inse att det skulle faktiskt kunna bli något fint av det här ändå. Liksom, att, att organen kommer till nytta och att det kan rädda liv då. För mitt är det mest meningslösa för oss så ger det mening till någon annan och det är väldigt fint. Vad tänker ni kring det ni gjorde och hur det har utvecklat sig nu efteråt när ni sitter här och berättar om det? I efterhand är det väldigt starkt och väldigt fint och ger oss väldigt mycket mening. Och vi donerade 3 organ, hjärtat, njurarna och levern. Och hjärtat flögs till England till en liten flicka som var 1,5 år gammal. Mm. Lika gammal som Kevin. Och hon hade haft en hjärtpump som hade slutat att fungera. Och hon låg på en speciell urgent-lista. Mm. Så hon hade avlidit inom några dygn. Så vi räddade verkligen hennes liv, så det är otroligt. Mm. Och levern gick till en flicka i Göteborg på 4 år. Och njurarna till en pojke, eller en man ska vi säga, på 20 år. Det kändes väldigt stort liksom, på något sätt. Man kan ibland idag också känna så här att hans organ sitter ju på riktigt liksom, kött och blod i de här människorna och hjälper dem att liksom, leva så. Mm. Det är fint är det. Mm, fantastiskt. Om det finns någonting som ni skulle vilja säga till människor som sitter och tittar och lyssnar på er historia nu, vad skulle ni vilja säga till dem? Framförallt att man inte vet innan att en sån här sak kommer kunna hända. Man är totalt oförberedd. Mm. Så har man tänkt igenom den här frågan och pratat om den hemma och delat sin egen tanke med sina anhöriga och kanske anmält sig till donationsregistret själv, så är det lättare att ta beslut om man hamnar i tragedin. Mm.